Hej och välkommen till Bernt Prata Kiss på söndagarna. Nu har det varit lite avbrott, men nu är vi tillbaka igen. Men hej, sitter ni där och tittar på Bernt Prata Kiss på söndagarna. Det är 6 veckor sedan vi sände sist. Det har hänt massor inom Kiss-svängen och framförallt så har det varit Eurovision. Och där, Desmond Child. Put your face on. Game set. A killer shot can heal. Ja, Desmond Child, ja. Ugh, All Night, Heaven's on Fire och I Was Made for Loving You. Han har varit med överallt. Och som sagt, han försökte nu att ta Finland till nya höjder i Eurovision. Det gick inte jättebra, för det vet ni som har tittat. Och om knappt en månad så kommer Kiss till Stockholm. Och som vi har väntat. Premiären blir 1 juni i legendariska Westfalenhallen i Tyskland. Jag själv kommer vara på konserten i Stockholm den 18 juni och även i Göteborg den 22 juni. Och fortfarande så hoppas jag på att det kanske dyker upp en liten biljett till Helsingfors den 20 juni. Och inte bara Kiss är ute på turné, eller snarare, de avslutade precis en Sydamerika-turné. Och man har också under den senaste veckan, kommit ikapp några konserter som man var tvungen att skjuta upp av olika skäl. Och inte bara Kiss är ute på turné och är snart på väg till Sverige, utan även Ace Frehley. Han avslutar allting nu i New York den 11 juni på legendariska Palladium, där även Eric Carr hade sin första spelning. Och sen så kommer Ace Frehley till både till Europa och till Sverige för flera spelningar. Bland annat på Skansen, Skogsröjet och en plats till. Skivan Revenge, producerad av Bob Ezrin, var både en succé när den kom 92 och jag tycker fortfarande en väldigt, väldigt bra platta. Den firar 30-årsjubileum och Kiss har gett ut den på nytt i USA på vinyl. I Europa har vi inte sett den än så länge, men jag tror att de flesta av oss har den. Bruce Kulick har gjort en dokumentär om inspelningen där han berättar både om gitarrer och även teknik som han har använt för sin medverkan på den här plattan. Everyone he gave a song.
Nästa helg så är det Creatures Fest i USA. Och det är på denna gala som alla nu levande före detta medlemmar i KISS medverkar. Och tittar vi noga på den här bilden så ser vi en fullsminkad Vinnie Vincent. Och då blir ju min fråga, kommer vi få se Vinnie i full ankmundering eller inte? Redan 1990 så började man skriva manus till en långfilm som man för 9 år sedan försökte att få levande, men man fick inte upp tillräckligt med pengar. Filmen heter Spinning Gold och handlar om skivproducenten Neil Bogarts liv. Neil Bogart är ju i KISS-kretsar mest känd för att ha skapat och grundat Casablanca Records. Och nu, minns han, så finns det en trailer för filmen ute. Don't talk about it. Not so that you could do whatever you're gonna do. This came from Steven Tyler himself. Corden said if we don't cut the pyro and get a small sound and light and rain, we gotta pack it up and go home. Well, he is the headliner, so. Phil, you have to trust us. Well, I thought we were the us. We're their managers, Joyce, you and me. Neil, I'm begging you, please don't gamble on this. KISS som ligger på Casablanca Records utan även Donna Summer, Village People, Parliament och många andra väldigt välkända artister. Och Casablanca var som störst under disco-eran. Filmen är regisserad av Neil Bogarts son Tim. Och på frågan varför man inte använder sig av KISS originalsminkning så säger man att man har replikerat deras smink. Och att man har artisternas välsignelse, alltså Casablanca-artisterna som finns med, man har deras välsignelse. Men vad det betyder, ja, det skulle jag vilja veta i alla fall. Så jag hoppas att någon journalist som träffar sonen Bogart kan berätta det här. Poddaren Mike Brunn var på en KISS-konsert, inte så långt tillbaka i tiden, i Connecticut. Och då var han inbjuden även på soundchecket. So today we're not unplugged. Today we're plugged. Plugged. We're plugged. We're plugged. We're going to do the same thing we do during the show. We're going to fake playing and lip sync. What do you want to hear? I'll tell you what I want to hear, my voice. One, two, one, two. One, two, one, two. We got Gene out of the bath. We got Gene out of the bath to come do sound check. It's okay. Sure know something. Annorlunda soundcheck det där. Men det som kan vara intressant att ta en titt på, det är att helt plötsligt så har Eric Singer fått katter.
kläder. Det har han inte haft på ett tag runt omkring sig. Och det som jag tycker är lite intressant är vad Paul Stanley säger, att nu så ska vi mima och låtsas spela på våra instrument. Och jag kan tycka det är ganska svart humor som man använder sig av, men som är helt up my alley. Och scenen som sagt är inte densamma som man hade i USA eller i Sydamerika, utan det här är en annan scen som man har valt att använda sig av på de här få spelningarna som Kiss medverkar på. Vad jag har fått reda på, så den scenen som man använde i Sydamerika, den har man skickat till Europa. Så vi får se om det är den sydamerikanska scenen som används i Stockholm. Och när vi talar om de här kompletteringsspelningarna, så här är några snuttar ifrån den 17 maj. For President, det är ju någonting vi har hört talas om sedan förut. Nu tar Gene Simmons bladet från munnen och säger att han skulle gärna ställa upp för att vara presidentkandidat. Men det funkar inte, därför att Simmons är född i Israel. Och då får man inte väljas till president i USA, för man ska vara född i USA. För att få möjlighet att bli vald till dito, president. När Kiss spelade i Oklahoma den 10 maj, ja, då passade man på att inviga en liten restaurang. Och dagen efter, den 11, så var man i Milwaukee. Och där har vi klipp från en intervju med en lokal TV-station. This is going to be for the groundbreaking ceremony tomorrow. Paul Stanley and Gene Simmons getting ready for Wednesday's groundbreaking at Pottawatomie Hotel and Casino. The new restaurant called Rockin' Brews is part of a $100 million renovation project that will also add 1,800 new slot machines. Rockin' Brews is really an institution all over the country now. And what we do is we serve a great food in a great musical atmosphere, and it's served by local people, by your friends. The brews will include 50 plus beers from around the world, as well as local and craft beers from Milwaukee. Well, but do you feel the pressure, Gene and Paul? I mean, this is Brew City. We named our baseball team the Milwaukee Brewers. Yeah, we got the beer that made Milwaukee famous. Perhaps just as famous as Kiss, Stanley sees similarities with the successful Kiss vision and brand and the new restaurants. If you pay for an expensive ticket and you sit in your seat and go, where'd the money go? Well, in Kiss's case, you come in and, well, it's in the pyrotechnics, it's in the hydraulic lifts, it's in all those things. In fact, after the groundbreaking, Kiss plays at American Family Amphitheater at the Summerfest Grounds, a familiar venue for the legendary band. Oh, we came back much in the mid, early 70s, as a matter of fact. We can't wait to see the renovations that have been done to the venue, right? Right. So yeah, I mean, we go back so far. We go back to a time when people went Kiss who, you know, and we're always thrilled to be here. Jag har ju varit inblandad
ganska så mycket till och med i en nystartad podd som heter Talk to Me. Nej, det heter den inte. För det var det någon annan som snodde innan vi kom på det. Så att det heter ju Let Me Know, och det vet ni ju allihopa. Och i samband med de avsnitten så brukar jag spela in några korta snutter om vad podden handlar om. Och eftersom Bernt pratar kiss på söndagarna inte har funnits på de senaste 5-6 veckorna, så tänkte jag att vi tar och samlar ihop det här. Och vi börjar allra först med avsnittet som heter Do You Love Me? Som handlar om var är alla kvinnor? Vi tar och tittar på ett sammandrag ifrån Let Me Know-studion. Vi har varit här och spelat in en podd som heter den Talk to Me? Nej, den heter Let Me Know. Och det som vi har gjort här, Marco fotograferar just nu så att ni inte undrar var Marco är någonstans. Och det som har hänt är att vi har äntligen kommit till en förklaring till var är alla kvinnor? Och då menar jag, var är alla kisskvinnor? Därför att när vi har gjort statistik här så har vi konstaterat att 100% är män mellan 45 till 55 år. Men här så har vi bevisat motsatsen idag. Det här är Janne, det här är Raja. Hej, hej. Och ni har nu fått bevisa hur det fungerar i kissrelationer i podden. Ja. Och det tycker jag är en fantastisk podd som alla både ser och lyssnar på. Och framförallt kanske blir lite inspirationsrik. Det var jätteroligt att vara med. Och jag rekommenderar också podden och Bernts vlogg också. Nu får du sluta klappa mig på ryggen. Ja, förlåt. Mm. Jag tror att han är lite nervös. Och då är det som så att när man gör en podd, då blir det inte lika visuellt som när man gör en vlogg som nu. Så att i den här podden så har Raja och Janne fått visa upp 5 stycken saker som de är extra stolta över. Janne har visat upp sin Alive. Men Raja berättar mycket och med stor inlevelse om det här som hänger här borta. Kan du visa? Ja, visst. Min fantastiska klänning. Det här är grejer. Ja, det här är fina grejer. Konstnär, Marcus Torbo. Ja. Som var fantastisk att lyssna på mig när jag beskrev vad jag ville ha. Stort kissfan det också. Ja. Den här är ju helt makalös. Ja. Och du har haft den till en kisscruise eller 2 kisscruiser? Jag har haft den på en kisscruise. Men den åker nog med i höst. Den åker nog med i höst till Los Angeles. Ja. Då ska den packas ner. Det är tanken. Det hör ni. Men resten om det här fantastiska paret, det får ni ju höra runt den 20-21 maj. Då nästa avsnitt av Let Me Know-podden kommer. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hej hej. Guarantee makes this. He's got the touch. Yeah! What's Gene Simmons doing here? He knows the place that will be won. He's a genius. He loves a pub meal. Well, that's a fact. Army's woo. He's probably the best when it comes to this stuff. Luke, you got the touch. Yeah. Got the touch? Choose Tap Touch. What do you got for the basketball? You've got the power! Och veckan innan dess, ja, då hade jag och Marco ytterligare ett avsnitt utav Let Me Know som vi spelade in. Och den gången så var det 3 stycken nuvarande och dåvarande Kiss Army-presidenter som medverkade. Jag lämnar över ordet till mig själv och till Marco. Marco, ja. Nu har vi gjort det. Vi har gjort 2 stycken poddar ihop. Ja, 2 stycken. Och den första, den tyckte folk jättemycket om. Ja. Och nu så har vi gjort den andra. Där, och det här måste jag ge dig enormt mycket cred för. Du har lyckats dra in... Skaka inte för mycket på bordet. Nej. Men det är pulsen som går upp. Okej. Okay. Men du har alltså lyckats dra till vår podd 3 stycken tunga kissprofiler som får prata om väldigt, väldigt nördiga ämnen. Ja. Och det i en lättsam podd.
Det tycker jag är... Ja, ja, tack, tack. Det är coolt och det är bra. Vilka har vi plockat hit? Och varför? De som var med i det här avsnittet var Johan Kihlberg. Han avslutar podden med oss. Sen började vi med Alex Bergdahl. Ja. Och han drog sin historia, vi ville veta om setlist. Och vad hans favorit var. Och sen var det mycket annat, för att han är känd för att prata. Det vet alla som har varit på hans föredrag, att han älskar att prata. Han är inte ensam. Så att det var svårt att få stopp på den mannen, ja. Så att han tog mycket tid. Men, så, det, men, ja. Det, men det blev bra. Det vart bra. Och nu säger ju Bernt att vi ska gå in och klippa. Men jag ska försöka klippa så lite som möjligt. Och blir det en lång podd så får det bli en lång podd. Mm. I sådana fall. För man kan pausa. Det har vi kommit fram till. Och sen hade vi Niklas däremellan också. Om Sverigespelningar. Och, Niklas Olsson. Som ja, är, Niklas Olsson. Som ja. Är president för Kiss Army Sweden. Ja, det, heter ju president. Ja. Varför vet jag inte. Nej. Borde väl heta general eller major? Eller general eller högsta? Ja, eller generalmajor. Men, ja, men det är alltså ja. Det är han som bestämmer ihop. Ja, han är, han är chefredaktören. Ja. Det är han som är boss. Ja. Och berättar han lite om sina kissspelningar. Vad han har gjort. Eller hur många han har sett. Vi pratar lite om det. Och lite om Destroyer, vad som var på G och hur han såg på den. Och samtidigt det här vad vi ska förvänta oss en Kiss-konsert. Och hur man ska ta de här tre sista. För det är vårt ämne. Att det är på väg mot slutet nu. Varken vi vill eller inte så kommer det här ta slut. Men samtidigt som jag sa till Bernt, vi pratade om att vi börjar en podd om Kiss när det är på väg till slutet. Det är lite humor i det hela. Ja. Och, men det, den diskussionen har vi haft med Niklas förut också. Att tidningen kan ju fortsätta leva hur länge som helst. Mm. Men menar, ni kan ju se till exempel på Beatles. Beatles gav upp var det 68. Mm. Och Beatles är ju minst lika stort idag Det är då. Men det måste ju finnas den här klicken som är kvar. Så när klicken faller ut, då är det en annan sak. Då har det inte kommit något nytt blod så dör det ut. Mm. Så att det finns alltid de som kommer alltid bli fascinerade. Men det är det. Mm. Och sen hade Bernt och jag massvis med eget prat också. Lite tummar upp och ner. Och lite om Sydamerika. En väldigt rolig teori från Bernt när det gäller det. Så det får ni då höra på där. Så att han kanske kommer ta det på sin egen också. Det är fullt möjligt att jag återanvänder. Ja, sen vart jag återanvänder till och från. Nej, men det är en annan femma. För jag tror också att vi har olika publik också. Ja. Beroende på podd eller inte. Ja. Och där blir du inte frågasatt heller. Nej. Nej, där kan du leka kung och allt möjligt. Ja. Och tycka precis som du vill. Fast det vill jag ju inte. Utan... Jo då, det vill du visst. Försök inte. Det som jag har sagt och har sagt under det här året som jag har drivit Bernt pratar Kiss på söndagarna. Det handlar ju om att vi gör den här tillsammans. Det vill säga, jag måste ju ha en publik för det som jag rapporterar om. Och publiken rapporterar till mig vad de vill se. Och jag tycker det är väldigt viktigt. Ja, det är viktigt. Och jag tror att, är det inte lite så vi gör? Ja, på Let Me Know-podden är att vi vill ha personer som är intressanta. Och att de vill berätta. Vi tänker inte ha någon med eller intervjua någon som inte vill säga någonting. Mm. Då är det bättre att ta någon som är helt okänd och är manisk och samlar skivor. Mm. Då är det roligt att höra det. Varför och sånt här. Mm. Och höra den lillas historia berätta. Det är därför vi har det här med paren. Mm. Där Raja och Janne är första paret ut. Sen får jag hoppas att det inte blir skilsmässa efter det. Men det ska det nog inte bli. Det kommer bli bara lycka. Mm. Jag vet hur vi ska avsluta den podden sen. Det får ni höra då på podden. Det kan bli jättespännande. Ja. Och vi ska ju vara där båda två. Ja, du kommer vara där också. Ja, det är bra. Ja. Det vill jag. Så du kommer nog märka avslutningen. Det blir lite så här fint. Så det kommer bli lite roligt. Vi har lite tankar och... Och Bernt är väl fascinerad att jag har marknadsfört det rätt så hårt. Men det beror ju på att jag har jobbat i reklambyråbranschen och med reklam. Mm. Ja, tidigt 90-tal. Ja. Så att det är inte så konstigt. Nej, jag är faktiskt grymt imponerad över det marknadsföringsarbete som du har lagt ner på den här podden. Och det är nästan så jag känner så här att... Tänk om jag kunde göra någonting. Men du gör grejerna så jäkla bra. Men vi fick en rolig respons utav Alex Bergdahl tyckte jag. När han säger att... När han fick se första grejen med Let Me Know. Vilka fan är det här?
Vem gör podden? Den tyckte jag, den reaktionen. Då var det så här, shit, det var precis det jag ville. För ingen skulle veta det. Nej. Så att det, den enda som visste innan jag gick ut med alltihopa, det var ju vi själva. Ja, ja, och sen Johnny Fredriksson, han visste det. Och sen var det Niklas Olsson som visste det också. Och jag frågade Niklas vad han tyckte. Kör. Ja. Sen visste ju Ronny Lundell, men han var inte lika... Vad ska ni prata om? Så att det... det kan jag säga. Det kommer de, både som har tittat på första avsnittet, ja, på podden. Nej, man tittar inte på podden. Man lyssnar på podden. Fast det finns på YouTube. Du kan titta på en stillbild. Är det lika roligt? Nej, jag tänkte kanske lägga in några andra bilder också. Så att det inte blir någon skärmdumpa, inbränning eller något sånt här. Så att det händer någonting. Vi får se. Ja, nej, det förstår jag. Ja. Men jag tror att det här kommer bli väldigt, väldigt bra. Och det här avsnittet som vi precis har spelat in. Jag vet inte ens hur långt det är. Om det är så här 6, 7, 8, 9 timmar långt. Nej, men det är så långt inte. Men det har varit långt. Ja. Men det som är bra med en podd, till skillnad från nu när vi pratar, ja, via video. Det är ju att man har ju möjlighet liksom att ta små portioner. Ja, vilket är svårare perfekt nu ifall vi skulle sitta här i en timme. Det skulle vi kunna göra. Det tror inte jag vi har något problem med någon av oss. Men då skulle det bli jobbigt för er istället. Därför att det kräver ju mer utav en vlogg än av podden. Ja, det gör det. Det är ju som jag tycker många gånger att är det videopoddar så får det inte vara för långt. För du måste ju sitta där bredvid och titta. Ja. Det är väldigt svårt att bara lyssna. För sen helt plötsligt plockar de upp en skiva. Eller en bok. Ja. Och du är inte där och då blir det, vad pratar du om nu? Ja. Då blir det jättesvårt. Ja. Och så är det 5 amerikanska snubbar för säkert. Ja, de amerikanska har jag gett upp för länge sedan. För jag klarar inte av dem. Ja. Jag tycker de är jättetråkiga. Det är som jag sagt först. Det är för mycket egotripp. Ja. Jag har jättesvårt för det där. Bjud och bjud in andra. Dela med det. Det är inte bara din, det är våran resa, men det är samtidigt alla andras resa som är med. Precis. Annars, då kan du inte bli stor om du bara sitter och tänker på dig själv. Det finns ingen vis. Så det är som du har gjort med Bernt Månsson på söndagar. Mm. Det är din resa, men samtidigt så bjuder du in folk. Precis. Och om man är med på tåget. Ja, ja, och det är ju tanken. Och det finns ju fortfarande fler utav mina nostalgiska resor som ska göras. Men som sagt... pandemin har gjort sitt. Men vi får se vad som händer framöver. Och det måste jag säga. Jag har inte sagt till Bernt att han inte ska spela in någon Bernt Månsson på söndagar. Det är hans egen. Och jag har varit på honom. Vart tog det vägen? Ja, jag har fullt upp. Ja, han har fått ett nytt jobb. Han har fått börja jobba igen. Det är därför han är lite kinkig. Men det är ett fantastiskt jobb. Så att inte, ja, men det är bra. Det är inte synd om mig. Men det handlar om tid. Men nu så finns det tiden tillbaka. Och det här kommer bli jättebra. Men Marco. Tack. Tack så mycket. Ja, det här har ju varit ett riktigt, riktigt långt avsnitt utav Bernt pratar Kiss på söndagarna. Men jag räknar med att vara tillbaka redan nästa vecka. Och då blir det ju lite normala längder på det här. Jag tänkte vi skulle ta avsluta med en Gene Simmons-låt som har legat i hans vault i mer än 20 år. Den är nu inspelad. Och man har Bruce Kulick som gästsolist. Och det är ett band som heter Shameless. Och låten, ja, det är Love is Blind. Vi syns igen nästa söndag. Hej på er! Love it.